Kristoffer, det grinar emot. Ny uddamålsförlust idag mot Örebro 3-2. Hur lyder din sammanfattning av den här matchen? Jag tycker matchen går lite i vågor. Jag tycker Örebro kommer ut bra i första perioden och är tunga, skapar mycket spel i anfallszon och mycket rull och mycket skott mot mål. Sen tycker jag vi har en period i slutet på mot första, tror jag det är, som jag tycker att vi står upp ganska bra och vi får matchen lite dit vi vill. Sen även starten på andra tycker jag är bra från våran del. Men efter deras, speciellt efter deras 3-1 mål där, så tycker jag att vi börjar yra runt lite och chansa lite mycket. Och det håller på att straffa sig ordentligt. Och det är någonting som vi måste kolla på, liksom hålla oss lugna i de tuffa situationerna. Liksom när det stormar lite, när vi kanske har legat på och haft en bra period. Och så får vi ja, som ett litet slag i magen. Liksom, att vi fortfarande tror på våran grej och fortsätter spela i vårt system. Sen tycker jag att speciellt i början på tredje så kommer vi med en anstormning liksom och ger ett ordentligt försök. Och, vi har lite strul att komma igenom mittzon sen tycker jag andra halvan av tredje, men jag tycker ändå vi ger ett försök där på 6-5. Och, ja, det är surt för det känns som det är någon studs här och där liksom, när pucken ligger och dansar in i slottet som ja, vi skulle kunna kvittera och ta matchen till övertid. Liksom, så, alltså, det är en tuff förlust igen. Ni fick ju... Eller du fick ju en ny kedjekamrat idag med Robert där. Vad säger de i att samarbeta de här första 60 minuterna? Ja, men jag tycker det funkar bra. Jag tycker han kom in och gjorde det man kunde förvänta sig av en kille som liksom kommer in i ett nytt lag, ett nytt system och bidrar med hög energi och ser ut som en mycket skicklig spelare. Liksom, och känns som vi hade några fina kombinationer med mig, han och Gibbons. Så det är någonting att kolla och bygga vidare på tycker jag, för det är två väldigt så här, alltså, spelare som spelar i högt tempo och de är väldigt finurliga båda två, så det gäller för mig att använda min kropp och skridskoåkning genom mitten liksom, och ge dem puckar att jobba med och så se till att hamna kring kassan. Det blev ju ett mål också för dig idag. Var det en medveten styrning eller var det Jeppe som sköt på dig och pucken gick in? Ja, nej, det var bara Jeppe det där. Jag försökte ta mig in mot mål och vara i vägen för målvakten. Och, alltså, gör man det jag tror att vi ska lära oss av det också. Liksom, att gör man det tillräckligt ofta då kommer de här skitmålen. Liksom. Den tar på mig och byter riktning och ställer väl målvakten helt. Men jag tycker att är det någonting vi ska ta med oss från matchen så är det ju det. Liksom, att vi behöver göra smutsiga mål också. Det kan inte bara vara... Även om det första målet är riktigt snyggt av Ljungman och Bystedt så behöver vi få dit några smutsiga också för att kunna vinna hockeymatcher. Så jag tror att ta med oss de bra perioderna igen och se till att förlänga dem och inte få... Alltså hålla oss till vårt spelsystem när det blir tufft och längre perioder när andra laget spelar bra så ska vi vinna en match här på torsdag.